Hej och välkomna till Intimt med Björken som den här veckan ska gästas av ingen mindre än snuten Martin Melin. Han är ju också den första Robinson-vinnaren. Han är ju författare och han är en massa jäkla grejer. Han kommer alldeles strax sitta här i bilen och då ska jag grilla sönder honom. Veckans avsnitt är också ett samarbete tillsammans med Lyko som nu från och med idag vill pusha lite extra för just märket Pusher. De har massa hårvårdsprodukter, bland annat den här då, sprayen Stenhård Extra Hold. Ni fattar. Den här är också en spray, innehåller saltvatten om jag inte har helt fel. Blir lite mer formbar för de som vill ha till fluffet. Och då kan det ju vara bra att använda deras fluffschampo. Det här ska ge extra volym då från Pusher. Vax använder inte jag jätteofta, inte det där fluffschampot heller. Det finns liksom inte så mycket att fluffa till. Alltså jag kan ju använda schampot, men det fluffar ju liksom inte. Vax. Fint så här, vanlig liksom förpackning, men det finns också en lite mindre förpackning som ser ut så här. Lite grann som en snusdosa. Grymt bra, tar man liksom i lilla fickan när man ska ut på krogen eller vad man nu ska göra, så har man liksom med vaxet. Vi ska se om Mr. Melin använder någon av de här produkterna. Han ska få en goodiebag i alla fall som står här bak och väntar på honom. Nu jävlar åker vi väl och hämtar den där snutjäveln. 12 minuter före utsatt tid kommer polisen. Mm. Ja. Mm. Och vet du vad ska jag göra nu då? Jag kyssa mig. Vet du vad ska jag göra efter att jag kysste? Borta tänderna. Nej, då ska jag spotta ut tuggummi, för det ska man inte ha. Nej, det ska man inte ha. Mm. Jag tog tuggummi, alltid tuggummi för en dejt. Ja, det är en gammal klassiker. Nej, jag ska betala bilen. Bilen, parkeringen. Jo, men allvarligt talat. Aha. Är du inte lite väl ambitiös nu? Ja, du menar om det kommer någon så... Du drar väl bara snutkortet? Ja, du menar så. Tror du jag betalar eller? Vippebrickan. Ja. Jo, men jag tänker ändå så här. Jag skojade lite, men om du skulle glida ut och säga tjena, Melin här. Nej. Du, snuten. Nej. Drar vi inte ett streck över här? Eller vad var det du hette nu igen? Drar vi inte ett streck över här? Jag har råkat ut en enda gång då jag vet att jag har klarat mig. Aha. Och det var att jag faktiskt åkte i en bussfil. Jaha. Och jag fick en polisbil efter mig. Hur fan kan du vara så dum i huvudet? Jag vet inte. Nej. Jag såg inte skylten. Jag såg inte skylten. Nej, det här jag tycker det är skönt att höra att du är lite mänsklig. Ja, men jag absolut. Vi poliser ska vara människor. Ja, jo, vad skulle ni annars vara? Grisar. Pigs. Det är ni. Pigs. Det är ni. Gud vad roligt att folk tror att man är sån så här tar illa vid sig och säger så här, ni är jävla grisar. Man bara Men finns det någonting som biter? Om när det kommer till såna liksom skällsord om, det tar man inte in. Nej, alltså jag tror att som ny polis så kanske man är lite mer det här att man är mottaglig för provokationer på något sätt. Ja. Men om man är så gammal som jag är så man kallar mig vad du vill. Ja, du har blivit jävligt gammal nu. Jag är så gammal. Helt sinnskull. Vet att om en månad. Ja, då fyller du 73. Men du, vilken kroppsdel skulle du säga har åldrats bäst på dig då? De här åren. Gud vad jag bara skulle vilja svara kort så här, kuken. Ja. Jag skulle bara vilja svara. Och så tänkte jag så här, nej men vänta lite nu, mina föräldrar kanske ser på det här. Men du, när du sitter här nu, hur mycket polis måste du vara, eller kan du bara vara Martin Melin? Nej, vet du vad, jag är alltid polis. Någonstans. Och det här är ju ganska intressant, därför att ibland rör man sig ju i kretsar med människor och folk som kanske tar droger, till exempel. Hamnar man ju på såna privata fester och tillställningar. Och det tänkte jag fråga dig om. För på en sån fest dör stämningen när Martin Melin kommer in då. Det finns en risk för det. Jag är ganska klar så här. Gör ingenting framför mig. Ta inte droger framför mig. Håll inte på. Gå iväg och gör det i så fall. För då bryr du dig inte. Nej, det går inte. Det går ju inte. Men du får väl göra det. Skulle du få det? Skulle du kunna dra upp brickan lite full och säga hallå där? rent juridiskt, ja. Ja. Jag har aldrig gjort det och skulle aldrig göra det. Nej, okej. Okay. Men det är klart att det finns ju fester då som jag inte får... Är bjuden på. Så är det, och det vet jag. Ja. Och det finns folk som har varit ärliga och sagt det till mig. Vet du vad, Martin? Det här går inte, för då blir det fel åt oss. Du, sist vi satt här i bilen, vilket var ett gäng år sedan, då sa du att jag var den personen som du skulle ta med dig till en öde ö. Ja. Är det fortfarande sant? Ja, lätt Martin. Lätt. Är det lätt? Ja, vet du varför? För du är rolig, du är verbal, du är social, du är snygg. Och kul med dig.
Ja, vad ska jag säga? Nej, det är klart. Men då tänkte jag så här, då sa du också att vi förmodligen inom en vecka skulle ha sex på den här öde. Sa jag det? Men, jag har inte riktigt kunnat släppa den tanken. Jag är jättestraight, Martin. Jag är superhetero. Ja. Men jag tror ändå någonstans att skulle två killar hamna på en öde ö. Låt oss prata om dig och mig. Nu. Dig och mig. Om du och jag hamnar på en öde ö. Ja. Och sen går det... Jag frågar hur lång tid det går. Ja, du sa en vecka sist. Vecka. Du tyckte jag var kort. Ja, du tyckte... Ja, du tyckte... Helvete! Ska vi bara klara oss en vecka? Nej, en vecka kort. Nej, men frågan är, vad skulle du ta? Skulle du ta 3 månader, 6 månader, 2 år? Alltså, det, man vet inte. Nej. Men jag tror nog att man skulle ändå... På något sätt då... För jag tror vi funkar så, vi djur. Vi snubbar. Ja, framförallt vi snubbar. Ja, men det jag undrar är, hur skulle du vilja ha mig? Ja, och du vill ha så detaljerat. Vet du vad, Martin? Nej. Du skulle vara den mest passiva hetero gay test på killen någonsin. Du skulle få ta emot så mycket så du anar inte. Det låter som att du är arg på mig. Nej, men jag ska bara markera här hur vi skulle dela upp det. Vem som bestämmer. Men om jag där och då, så här efter 3 månader ödös, också skulle säga så här, ja, om du ska göra det här med mig, då vill jag ha 3 kokosnötter. Det är ju lite så här på gränsen till prostitution. Olagligt. Skulle du challa ner mig då? Lätt. Lätt. Skulle bara lägga dig. Så. Vad fan hade du... Var kom handklåarna ifrån? Ja. Vad hade du gömt om då? Jag har ju lyssnat på några poddar som du har gästat. Alltså, och det som ständigt återkommer, det är just att du får så jävla mycket meddelande hela tiden. Ja, alltså det... Vad fan är det folk vill? Alltså på riktigt. Jag vet. Jag får, i och för sig, jag har stängt av meddelandefunktionen. Mig når de inte. Det är fan skönt. Där har du förklaringen till varför du inte får några meddelanden. Du har stängt av den. Jag måste bara säga också, det händer ju också ibland att man får DM ifrån så här, jättesöta tjejer. Ja. Då tycker man så här, oj, undrar vad hon vill. Ja. Och då säger hon så här, du och min mamma ska passa. Så här är det, sen jag skilde mig, som jag säger, 9 år sedan. Ja, i princip på dagen faktiskt. Wow. 9 år sedan. Från Camilla? Ja, det var en dag där i januari faktiskt. Wow. Minns jag. Okay. Jag minns inte var det var någonstans. Jaha. Ja. Vad då var det var någonstans? Nej, men så där hon, för det var hon som liksom bildade. Jaha, där hon sa så här, jag hade tänkt att fundera på det. Vad var det någonstans? Var det något konstigt ställe då? I tvättstugan. Jag stod och tog ut tvätten och hon satt så här och tittade på som vanligt. Nej, det var det inte. Jag bara, gud vad det där lät förnedrande. Hon satt där och tittade på som vanligt. Nej, det var det verkligen inte. Nej, okej. Nej, men du, en annan sak som slog mig apropå Camilla. Ni har ju en son, Charlie. Ja. Vad är den största skillnaden när Charlie är hemma hos dig och hemma hos Camilla? För honom, skulle du säga. Det är väl blodpudding och koksfilé. Behöver vi reda ut vart det är blodpudding och vart det är oxfilé? Har du liksom varit i tjänsten i sängen någon gång? Nej, det där är en fråga som man ofta får sig. Har du använt handbojorna liksom? Eller har du haft uniformen på dig? Så? Nej, jag har ju inte det. Jag har ju inte. Ja, det är jättetråkigt. Det är lite tråkigt faktiskt. Men jag är så här, varför ska man ta bort händerna? Jag vill ju inte låsa bort. Händerna ska jag använda. Ja, men mig bojade du ju för fan. För de där jävla kokosnötterna. Ja, det var för att jag inte ville att du skulle använda händerna. Jag menar inte att du skulle ta på mig. Det var enda sättet att få dig att sluta tafsa. Det kanske var dåliga för dig också. Men skitsamma. Ja, men det var just där. Efter 97. Ja. Tack. Inklipp. Nej då, vi tar inte droger. Och vi är supercoronafriska också. Mina följare, de undrar bara varför du inte avbröt snoppmassagen. Jag gjorde ju faktiskt det. Alltså du gjorde det? Ja, jag gjorde faktiskt det. Har jag glömt bort det? Nej, eller vadå? Jag tror inte det är mer i klippet. Nähä. Klippet är ju lite längre. Du fick alltså en vanlig massage som sen övergick i en fucking snoppmassage. Ja, och man kan googla snoppmassage på Robinson på YouTube så får man se det här. Ja. Eller om du lägger in det här. Ja. För att han... Precis, vanlig massage. Och helt plötsligt så börjar han smeka ljumskan. Mm. Mer och mer. Ja. Och jag ligger där och tänker så här, ja, okej. Okay. Och sen så helt plötsligt så greppar han tag. Eller ja, greppade tag. Det var jag hörde. Alltså i bilderna jag har sett, då greppade han tag. Martin,
titta på bilderna. Okej. Var det den? Var det dubbelfattat? Titta på bilderna. Ja, okej, okej. Men så börjar han greppa. Ja. Och drar igen. Så här. Ja, ja. Och, så här. Och det roliga var att... Det var ju inte skönt, kan jag inte tänka mig. Nej, det är inte så jätteskönt. Nej. När sen har man varit 30 dagar på en ö också. Så jag ju tänka på... Så ändå lite skönt. Man ligger ju tänka på, man ligger och tänka på liksom borrmaskiner. Jag fattar. Ja, och sen drar. Det, så långt är det med i programmet. Sen minns jag att han började dra upp mina knän sen och skulle börja liksom smeka lite mer. Oh, och jag kom ihåg att då började jag skratta för jag började, det blev så absurt. Och då, där slutade det faktiskt. Men skulle han kanske bara skulle kolla prostatan? Tidigt att göra det kanske för dig då? Jag var 30 då. Ja, vid 30, det är tid. Det börjar vi kolla nu. Jag hade inte gått på den. Han hade inte kunnat lura mig med det, kan jag säga. I'm also a doctor. I'm a massage and a doctor. Now bend over. Du har ju också blivit erbjuden att sätta på en snubbes fru för att hon ville det. Ja, två gånger har jag blivit erbjuden. Två gånger? Ja, två gånger faktiskt. Men då sa du så här, nej, jag var inte riktigt förberedd på det. Så du tackade nej. Ja, det gjorde jag. Men vad finns det att förbereda sig på, tänker jag? Ja, men mentalt. Ja. För jag tänkte bara, jag tänker på, jag vet inte om du tänker på samma, men jag tänker på en situation. Mm. Och den situationen, där var det blev så jäkla awkward och så jäkla så här. Och jag bara kände så här. Från ingenstans? Ja. De gled upp till, du hade aldrig träffat dem här? Nej, men vi var hemma hos, ja skitsamma. Det här, ja. Vi var någonstans. Vi var hemma hos det här paret? Vi var någonstans. Ja, ni var någonstans, okej. Okay. Och så bara blev det jätteknasigt. Var det bara ni tre? I situationens... Vi behöver inte gå in på hur situationen var. Men det blev så i alla fall att jag fick en hint. En hint, ah, okej. Okay. Ja. Okay. Men det kändes fel. Det kändes konstigt. Ja. Det känns jättekonstigt. Ja. Faktiskt. Så att nej, det blev ingenting då. Det blev ingenting. Har du ångrat det? Ja, det har jag faktiskt gjort. Ja, det är Ja. Men är det inte bara ett telefonsamtal borta? Det roliga är att jag är ju fortfarande bekant. Jaha. Med de här. Ja. Men vi umgås inte. Men jag är bekant med dem, så att det är nog ett telefonsamtal är bort. De kommer ju ringa dig. Jag känner någonstans här att jag måste bara ta det lugnt. Ta det lugnt också. Jag ringer inte. Jag ringer i så fall. Don't call me, ring, I call you. Mig. Jag ringer dig, exakt. Hur talar du Australiens huvudstad? Säger du Sydney eller Sydney? Eller säger jag Perth? Jag vet inte. Den där är roligare nästan att säga. Hur uttalar du... Men säger du Perth? Nej, men vad fan... Vänta, Melbourne är det då? Det är olika provinser, är det inte det? Melbourne är det väl? Du får en gissning till. Jag tror att Melbourne är Australiens huvudstad. Hur uttalar du då? Sydney eller Sydney? Om jag hade sagt den staden. Ja. Sydney. Sydney, ja. Men om du skulle väl haft poäng i den här... frågetävlingen, då hade jag rekommenderat dig att svara. Canberra. Jag vet, du hörde jag sa Perth. Det är något lurigt. Men Perth, Martin. Ingen har svarat Perth i den här bilen. Nej. Ingen. Nej, men vet du vad? Nej. Hej. Geografi. Säg någonting du kan säga på en familjemiddag, men som du också kan säga när du har sex. Men den där ska inte in här. Varför säger du det på familjemiddag för? Nej, men man äter någonting. Ja, alltså, den ska inte in där. Ja, precis. Alltså, jag bara såg framför mig hur man... Ja, jag fattar. Ja. Den ska inte in där. Nej. Det svaret har jag faktiskt aldrig fått. Nej. Nej. Är du nöjd med det? Ja, det var det blev. när jag var föräldraledig med Charlie, så var man uppe varje morgon. Då växte Charlie upp med dig på... TV. Vakna med The Voice. Ja, när det visades på TV. Så gulligt. Så där satt vi varje morgon och kollade på det. Jag var ju där först, det kom jag på. Har han tagit skada av det? Han har växt upp med mig. Varje gång han ser dig så säger han pappa. Pappa. Väldigt roligt. Och jag har sagt det, pratat med det här Camilla ett par gånger, så att jag hade du och Björken ihop det där. Hon svarar inte riktigt. Jag får inget nej. Jag får inget nej. Nej. Jag får inget så här. Nej. Utan det är så här. Den är konstig. Varför frågar du det så? Jag bara nej. Jag vet inte. För du var också upp och tittade på Vakna med The Voice. Och du hade ju sovmorgon. Varför var du upp och tittade på det för? Och satt och log så här. Ja. Lyko, du ska få en goodiebag. Ja. Sen en sån här vax som jag tänker är bra för dig också. Som ser ut så här, som en snusdosa.
Ah, smart. Jag är ju ambassadör för non-smoking generation. Ja, ah, men det är ju inte snus. Exakt. Det är hårvax. Såna här ja. Kan ni ha, men inte de andra. Nej, men skitbra. Mm. Ni kan också använda av koden PUSHER20 så får ni 20% på hela deras sortiment här nu då. Från idag och en vecka framåt. Skitbra. Fan, vad det luktar gott. Jag vet. Det var, alltså, det luktade bättre än vad jag någonsin hade kunnat tro faktiskt. Mm. Det är för att jag är nyduschad. Och, ja, just det. Jag luktar gott också. Du gör det. Ja. Det var väldigt fräscht. Mm. Ja. Martin Melin. Tusen tack. Tack. Puss.